Hej, välkommen tillbaka. Bråk och blandad form. Det ska vi titta. Bråkform och blandad form ska det vara där. Tänkte väl att det är någonting som är fel. Okej, vi ska titta sidan 18 och 19 om du vill följa med. Eller 20 kanske, 19 till 20. Är det ju, om du vill följa med. Ja, just det. Precis 19 till 20. Här är det bråkform och blandad form. Hur stor är andelen? Står där. Den som är viktigt att ni ska lära er här är att den här fyra, till exempel jag har fyra, en fjärdedel där. Den här fyra berättar hur mycket man har delat en hel. Okej. Hoppas att ni förstår det. Okej, så om till exempel jag har två femtedelar. Den här femman berättar att jag har delat en hel fyra gånger. Täljaren däremot, kanske vi kan gå tillbaka här. Täljare, ja, vi kan börja med den här. Tre femtedelar. Täljare är ju trean. Nämnare är ju femman som du har sett här. Okej. Och bråkstreck heter den. Okej. Den här nämnare som jag har repeterat en gång till, den berättar hur många gånger man har delat en hel. Så om du tänker på pizza och delar den i fem gånger, det är ju den nämnare som berättar. Vad är det för täljare? Trean där, den här är tre femtedelar. Ibland, det beror på vad är det tre. Så om du säger jag har ätit tre femtedelar, då jag som lyssnar är att du har delat en hel pizza i fem delar, men du har ätit tre stycken av dem. Så det är bara två av fem eller två femtedelar som är kvar, om man säger så. Så det här berättar trean här, eller täljaren, berättar hur många gånger har du, eller hur många stycken av hela har du ätit eller har lämnat kvar. Vi fortsätter. Okej, från hela till delar som du ser här nu. Om jag har två pizzor, det betyder att jag har åtta stycken fjärdedelar. Det är en fjärdedel, det är en fjärdedel och allihopa är en fjärdedel. Det betyder att jag har åtta stycken fjärdedelar. Ja. Om jag har tre pizzor så har jag 12 stycken fjärdedelar. Jag har fyra pizzor, 16 fjärdedelar. Okej? Okay. Ja, vi fortsätter. Okay. Tal i blandad form. Ibland är det inte exakt som vi vill. Att det är 16 fjärdedelar, 15 tredjedelar. Alltså exakt är de. Ibland det gör den inte. Till exempel vi har fem fjärdedelar. Den här heter nu bråkform. Och det är jätteviktigt att ni ska lära er här nu. Just det, jag har glömt att säga det. Jag går tillbaka kanske här. Ja, så den här tre femtedelar då. Om täljaren är lika med nämnaren, alltså de är lika, till exempel jag har fem av fem. Så täljaren och nämnaren är lika. Det här är ju en hel. Så när täljaren och nämnaren är lika, det blir en hel. Men till exempel täljaren är mindre än nämnaren. Så till exempel två femtedelar. Så täljaren är mindre än nämnaren. Det betyder att det här är mindre än en hel. Så jag får mindre än en hel. Men om täljaren är större än nämnaren, till exempel 7 fjärdedelar, det betyder att den här är mer än en hel. Okay? Det är jätteviktigt. Därför att vi kan bara omvandla en bråktal, ett tal i bråkform om det är täljaren är större än nämnaren. Vi kan bara
omvandla den till tal i blandad form. Okej, hur gör man då i princip? Så till exempel jag har 5 dividera med 4. Då det lättaste egentligen är att man dividerar den. Så 5 dividera med 4, det är en hel och resten är ju en. Och sen tar vi 4. Så hur vet jag det? Därför det finns en fjärdedel, addera med en fjärdedel, addera med en fjärdedel, addera med en fjärdedel, addera med en fjärdedel. Det betyder 5/4. 5 stycken. Men den här är ju en hel. Det blir 4/4 en hel. Så det är en hel som du har här och en fjärdedel. Okej? Okej, ja, vad bra. Och sen, vi har också blandad form. Den här är blandad form nu. Det här är blandad form. Det finns också en blandad form. Och du ska omvandla den till brockform. Hur gör man då? Den här är en hel, så det betyder en åttondel plus en åttondel plus en åttondel plus... Ja, nej. Förlåt, det var en annan som jag tänkte. Det är inte den. Det betyder att jag har en hel. En hel. Jo, det var den. Oh, det var den. En åttondel plus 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 en åttondel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är ju 8 nu. Det är ju en hel. Okay? För den är en hel är ju för de 8/8. Men jag har 3 till. Så jag har en åttondel plus en åttondel plus en åttondel. Det betyder jag har 8 plus 3. Är ju 11. Så det är därför man fick 11/8. Okej, vi ska gå tillbaka på det sen. Vi tar först uppgifterna här. Så jag har skrivtalen i brockform. Det här betyder att jag har en femtedel plus en femtedel plus en femtedel plus en femtedel plus en femtedel. 2, 4, 5 plus en till en femtedel. Det har vi 6/5. Vad gör man då? Då multiplicerar man där och adderar man det. Så 5 gånger 1 är ju 5 plus 1 är ju 6. Okej, så vi har ju den här nu. Vi ska titta på den. Vi gör först den som vi brukar göra. 2/3 plus 2/3 plus... Nej, inte 2/3. En tredjedel menade jag. En tredjedel adderar med en tredjedel. Addera med en tredjedel, det är en hel. Okej? Och sen plus en tredjedel, plus en tredjedel, plus en tredjedel. Så vi har en till. Nu har vi två hela. Och sen har vi en tredjedel plus en tredjedel. Så om vi räknar en 6, 7, 8. Vi har 8 tredjedelar. Hur gör man då? Vi multiplicerar den och sen plus där. Så 6 plus 2 är ju 8. Bra. Vi fortsätter. Skriv talen i blandad form. Det betyder att vi har 7/4, så en fjärdedel plus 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 en fjärdedel. 2, 3, 4, 5, 6, en till. Det betyder att den här 4 stycken är hela, så har vi en hel och sen 3/4. Hur man gör det, så tänker man på 7 dividerat med 4, det är ju 1. Och sen resten är ju 3/4. Det kan man göra på det sättet. Och här, om vi skulle göra på det här sättet nu, vi har 5/2. Så hur många, att 5 dividerat med 2 är ju 2. Och sen rest är ju 1. Så om jag skulle multiplicera den och addera där,
Så får jag en 7, multiplicerar den, adderar den, så får jag 5. Om du känner dig redo nu, om du har kollat den och känner dig redo, så går du till sidan, inte 20 där nu. 21 börjar du. Det här är från 21 till 23 egentligen där. Så och uppgifterna 49 till 70. Där är fel nu. Vad har hänt med mig? 78 skulle det vara. 78. Så 49 till 78. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.